32-36 eller 32-38. Lösfunktionen i prim är lika med 0. Okej, vi kan väl göra det. Så vi tar a. I är lika med 2x plus 50 dividerat med x. Och när vi har negativ exponent som är udda, så har vi en där och en där som skulle se ut. Jag kan visa det senare. Så har vi den här motsvarar i är lika med 2x adderar med 50 multiplicerar med x och får till negativ. Så har vi i prim är lika med 2 adderar med negativ 1 multiplicerar med 50 multiplicerar med x och får till negativ 2. Så motsvarar i prim är lika med 2 minus 50 dividerar med x och får till. Nu har vi i prim 0, så har vi 2 subtraherar med, är lika med 0, inte i prim, är lika med 0. Det var fel, är lika med 0. Så har vi 2 subtraherar med 50, dividerat med x upphöjt till 2, är lika med 0. Om vi subtraherar båda led med x upphöjt till 2, så alla termer, så har vi 2x upphöjt till 2, subtraherar med 50. Är lika med 0. Adderar vi båda led med 50, så har vi 2x upphöjt till 2 är lika med 50. Dividerar vi båda led med 2, därför att vi har 2 här, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 25. Som ni ser nu kanske. Då har vi x är lika med positiv negativ 5. Vill ni veta om vilken av dem som är, de har inte sagt att vi ska göra här, men det är bra att ni gör det. Så att ni tränar vilken av dem är positiv eller maximi eller minimipunkt. Jag ska visa det genom grafen bara. Här har jag skrivit också 2x plus 50 dividerat med x. Så om vi drar den så får vi den här. Grafen då. Så, som vi har sagt där uppe här. Att det ska vara den första och den tredje kvadranten som vi hittar då. Min fråga där är vilken av dem som är maximi och minimi punkt. Om det är när x är lika med positiv 5 eller negativ 5. Och det kan vi väl titta. Gesold har vi max där. Kan ta f2. Det kan vi inte. Så har vi, tror det var för mycket. Om vi zoomar out där lite. Så kanske vi kan se då. Så har vi gesold. Max. Nej. Exit. En gång till. Out. Så tar vi zoom. Nej. Det är inget mer. Exit. Gesold. Max. Så ser vi att vår maximi är negativ 5. Naturligtvis vår och maximipunkt är negativ 5 och negativ 20. Och vår gesold minimi naturligtvis kommer vi till 5 och 20. Det var A. Ska vi titta på B då? En annan penna kanske. B. I är lika med 5x är därmed 20 dividerat med x upphöjt till 2. Och den här gången vi har bara första och andra kvadranten. Därför det är negativ. Den skulle se ut så här. I är lika med 5x är därmed 20 multiplicerat med x upphöjt till negativ 2. Så exponenten är positiv jämntal. En negativ jämntal, förlåt. Så har vi i prim är lika med 5 adderat med negativ 2 multiplicerar med 20 x upphöjt till negativ 3. Eller i prim är lika med 5 minus 40 dividerat med x upphöjt till 3. Och om vi ska göra den till 0, så 5 subtraherar med 40 dividerat med x upphöjt till 3 är lika med 0. Så får vi multiplicera alla
Termer med x upphöjt till 3 så får vi 5x upphöjt till 3 är minus 40 är lika med 0. Där har vi båda led med 40 så får vi är lika med 40. Där har vi båda led med 5, därför vi har 5 där. Är lika med 8. Tar vi roten ur till båda. Tredje roten, här är det andra roten ur. Jag glömde att säga det. Tredje roten ur. Alltså tredje roten ur där. Eller ni kan göra så också. Jag ska bara berätta. En tredjedel där. Och den åtta kunde jag skriva som två upphöjt till. Två upphöjt till tre. Det är åtta. Och upphöjt till en tredjedel. Så de tar varandra så har vi x upphöjt till två. Okej. När x är lika med 0. Okej, ska vi titta om det funkar med vår miniräknare. Nu har jag skrivit och förberett för er så att det blir inte för långt. Okej, ska vi draw där nu då. Som ni ser här, på grund av den här 5x som vi har, då påverkar det också. Men i princip de är i första och andra kvadranten. Om vi tittar på G-sol. Om vi ska titta på max. Så har vi ingen max. Så den två som vi fick där. Vi fick ju två. G-sol. Den där är. Provar vi med minimi. Och den här är minimi. Den tvåan som vi fick här. Är minimi. Men ja, boken bara. Eller uppgiften säger bara att vi ska leta efter. Ja, när y' är lika med 0. Alltså maximi eller minimi.